Storkyrkan i Stockholm, 2 minuter före klockan 12 idag. Alla gästerna har intagit sina platser i kyrkan. Kyrkan är mer än fullsatt. Här finns statscheferna från de nordiska länderna och från Tyskland. 6 kungahus är representerade. På den högra sidan av mittgången vid koret så sitter kungens släkt, de kungliga alltså. På andra sidan mittgången så sitter Silvias släkt. Det är hennes föräldrar, Walter och Alice Sommerlath, som sitter mitt i bild. Och till vänster sitter hennes 3 bröder, varav 2 är gifta och har sina fruar med sig. Till höger på den första stolsraden sitter de 3 presidenter som har kommit. Bundespresident Scheel från Tyskland, Islands president Herr Elbjarn och Herr Kekkonen från president Kekkonen från Finland. Kung Carl den 16 Gustav väntade i vapenhuset och nu precis på slaget 12 kommer han med Silvia upp för mittgången. Gotthard Ahnér spelar ingångsmusiken, Sinfonia di Chiesa, av den tonsättare som brukar kallas den svenska musikens fader, J.H. Roman. Silvia är, kan vi nämna för den som är intresserad av sådant, klädd i en elfenbensvit klänning från Dior i Paris. Och hon bär ett släp som tidigare burits av prinsessorna Birgitta och Desiree. På huvudet ett diadem av kamer, omfattad i rött guld och med pärlor. Också diademet har burits av prinsessorna Birgitta och Desiree, men bars först utav Oscar den förstes hustru, drottning Josefin. Och kungen, han är klädd i amiralsuniform, har 2 ordenskrasaner, svärdsorden och medaljer. Före brudparet går brudnäbbarna, också de med kläder, inom parentes sagt av samma moderskapare i Paris. Det är till höger Amelie Middelschulte, dotter till Silvias bästa väninna. Och till vänster, före konungen, James Ambler, son till prinsessa Margareta. Och efter brudparet så kommer Helene Silversköld, Hubertus Hohenzollern och Sofie Sommerlath. Upp för mittgången i Storkyrkan passerar nu diplomatiska kåren. Och framme vid altaret, som vi ska se om en liten stund, så ligger på 2 kuddar de 2 kronorna. Kungakronan, den äldsta som finns bevarad, tillverkad till Erik den 14:s kröning. Och drottningkronan, tillverkad till Lovisa Ulrikas Adolf Fredriks kröning 1751. Och inte visad faktiskt offentligt sedan dess. Och det är ett av många, många tecken på vilket unikt historiskt evenemang som äger rum här idag. Och att det är historia, det märks också på förberedelserna i stan, där man har övat och repeterat, byggt om hela Skeppsbron, tvättat gator, byggt om trappor. Och långt över 100 000, kanske uppemot 200 000 människor, redan har samlats på gatorna och väntar på kortegen. Låt oss därför, innan vixen börjar, använda några minuter till den historiska aspekten av det som vi sedan ska vara med om i Storkyrkan och i kortegen runt Stockholm.
Sveriges Radios symfoniorkester spelar festmusik av Lars-Erik Larsson, dirigent Gustav Sjöqvist, prins Bertil. På andra sidan koret, Silvias föräldrar, Walter och Alice Sommerlatt. Och där bakom sitter prins Klaus av Nederländerna, prinsessan Beatrix, kronprins Harald av Norge, kronprinsessan Sonja av Norge och brudtärnorna. Längst bort de tre presidenterna. Sonens och den helige andes namn. Äktenskapet är av Gud stiftat till samhällets bestånd och till förenade makars inbördes hjälp. Att lätta livets mödor, mildra mötande bekymmer och genom en sorgfällig uppfostran bereda efterkommandes välfärd. Inför Gud den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Carl Gustav Folke Hubertus, vill du hava denna Silvia Renate Sommerla till din äkta hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Inför Gud den allvetande och i denna församlings närvaro frågar jag dig, Silvia Renate Sommerla, vill du hava denne Carl Gustav Folke Hubertus till din äkta man och älska honom i nöd och lust? Ja. Herre allsmäktige Gud, heliga, visa och välsignelsebringande är du dina ändamål med äktenskapets stiftelse. Vi bedjar dig, se nådeligen till det förbund som med detta vårdtecken inför dig beseglas och värdes på detta brudpar uppfylla dina löften till dem som troget hålla de förbindelser du har stiftat till människors bästa. Amen. Jag, Carl Gustav Folke Hubertus. Tager dig, Silvia Renate Sommerla. Nu till min äkta hustru. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken. Giver jag dig denna ring. Giver jag dig
Ella Ring. Jag, Silvia Renate Sommerla. Jag, Silvia Renate Sommerla. Tager di Carl Gustav Folke Hubertus. Tager di Carl Gustav Folke Hubertus. Nu till min äkta man. Min äkta man. Att älska dig i nöd och lust. Att älska dig i nöd och lust. Och till ett vårdtecken. Och till ett vårdtecken. Mottager jag denna ring. I medan ni nu haven tagit varandra till äkta och detta inför Gud och denna församling betygat, stadfäster jag edert äktenskapsförbund. Herren vare med eder och ledsage eder i sin sanning och fruktan från nu och till evig tid. Amen. Och så har då Sverige fått en ny drottning, den sjunde i den bernadottiska ätten, drottning Silvia. Nu väntar vi på utgångsmarschen som Gotthard Arnér ska spela, Sinfonia i D-dur av Bach Dupré. Och så vänder sig brudparet mot kyrkan, mot församlingen, och alla reser sig upp och vänder sig också mot kamerorna. Så ska man vandra nerför mittgången, bara man klarat av problemen med släpet så att drottning Silvia kan gå utan problem. Det är brudtärnan Carmita Sommerlath som rycker in och hjälper till. Och så går man nerför mittgången i Storkyrkan, ut emot Trångsund som gatan heter utanför kyrkan, och den väntade kortegen genom en liten del av centrala Stockholm. Och här i utgången till gatan så stannar man en liten stund. Generalsuniformen som kungen bär ska kompletteras med sabel till, och det har han tagit av sig in i kyrkan. Och så ska han ha en mössa med ett vitt kapell och ett par vita handskar också. Man småpratar lite med varandra här inför nästa moment,
fotograferingen utanför kyrkan. Och man kan ju notera, om inte redan har gjort det, att någon liten kyss inför offentligheten blev det inte. Inte i kyrkan och inte sen heller. Men kanske inte hör till den historiska traditionen och etiketten förstås. Kungen sätter på sig mössan. Den hör till. Den hör till uniformen. Men den behövs nog inte alls, åtminstone inte för vädrets skull. Av allt som förberetts kring detta bröllop hör också att man studerat den meteorologiska historien kring den 19 juni. Och då brukar det visst regna lite. Men inte idag. Det är varmt och soligt, åtminstone än så länge. Det kommer nu inte att vara hela dagen. Det vet vi nu på kvällen. Det blir en regnskvätt på eftermiddagen. Men inte nu. Här står man nu i Trångsund och låter sig fotograferas. Trångsund är en liten, liten gata. Här ryms egentligen bara något hundratal fotografer. Ingen allmänhet alls egentligen. Tack. Och för första gången som drottning så vinkar Silvia till fotograferna. När det skulle ha regnat så hade man gjort rundturen genom staden i alla fall. Och då i fjolgångsvagnen. Det är mycket som är historia här. Nu ska kungen och drottningen komma upp i vagnen. Framförallt drottningen med sitt långa släp. Och då hjälps hon utav parser. Och sådana har det funnits sedan medeltiden. Då kungar och furstar anställde unga män för att passa upp. Och så fick de studera och utbilda sig på en gång. Så är det inte nu, förstås. Men 4 kammarparser tas ut årligen från Kallberg, Sjökrigsskolan och Flygvapnets krigsskola. Och så får de rycka in vid högtidliga tillfällen och hjälpa till i kungahuset och i hovet. Och så bakom kungaparet på vagnen så hoppar, med viss svårighet här, drottningens löpare och kungens jägare upp och tar plats. Och så bär det iväg ut genom Stockholms gator. Längs hela vägen så är det många som organisationer som bildar häck. Ganska mycket folk. Siffrorna är 150 till 180 000 människor ungefär. Men som det syns, fler hade fått plats om de inte hade valt att stanna hemma och titta på TV istället. Och så har man kommit fram till Skeppsholmen. Och här stannar vagnen. Och här kommer risgrynen. Och så ska man med den långa klänningen och det långa släpet försöka ta sig ombord på kungaslupen Vasaorden. Nu kommer man ut och där kommer man att stå under hela rodturen över till slottet. Och 3 fartyg skjuter salut. 21 skott ekar mellan Stockholms husfasader. Flygplan ska försöka att rita ett hjärta i himlen. Sedan så har Vasaorden kommit fram till Skeppsbron. Då ska då vår nyning Silvia och kung Carl XVI Gustav gå i land på Skeppsbron. Inte kan man tro riktigt att det är Skeppsbron. Inte känner man igen så här ifrån vardagslag inte. Här ligger äkta gräs. Körbanorna är täckta med blå matta. 6500 gula och blå pangséer är utlagda. Här finns 150 spelmän ifrån Dalarna under ledning av riksspelmannen Knisgard Aronsson som spelar upp. Och det är som ett svenskt sommarlandskap. Nya parser rycker in. Och så går man upp
den dekorationen som gatukontoret har ordnat här. Den har tagit så pass lång tid att många av de människor som har stått längs kortersvägen vill få en chans att försöka se mera direkt av vår nya svenska drottning har hunnit hit och samlats. Uppe på slottet på taket till och med står det människor. Det är lunchgästerna till bröllopslunchen, alltså de som inte fick plats i kyrkan men ändå ska få plats vid lunchbordet inne i slottet. De står alltså upp på taket till slottet. Och det kan ju tyckas vara en ovanlig plats att stå och titta på en kortege på. Men där har faktiskt det stått människor förut. Oskar den andre stod där, som vi berättade i början, och vinkade när vår förra kung kom hem. Då var han kronprins när han kom. Där har alltså stått människor förr. Uppe i Lovgården står sedan bröllopsgästerna som var i kyrkan och som ska vara med på lunchen. De har fått vandra ifrån Storkyrkan själva upp till Lovgården. Där har de blivit underhållna av musik under tiden. Gräset och häckarna och alla de vackra blommorna som har gjort Skeppsbron så attraktiv idag. Det får tyvärr inte ligga kvar för bilister som åker vidare där imorgon och eftermiddag. Det tar man bort och rullar ut i stadens parker. Blommorna ska till Ringvägen och hinner inte stå där och vissna. Trappan upp till Lovgården är dekorerad med kungaparets nya emblem utförd i alldeles gammalt kläd. Och sen är Lovgården också dekorerad med landskapsvapen bland annat. Och där uppe väntar nu ståthållaren för att ta emot och mera formellt hälsa kungaparet välkommen till slottet. Det ska ju bli, har man sagt, deras hem i fortsättningen. Annars har de ju många slott att välja på som kungen disponerar om man inte äger dem. Men man har sagt att man vill bo kvar på slottet i den ungkarlsvåning som kungen har haft hittills. Den ska nu bli deras första våning. Som ungkarlsvåning är den inte så liten. Det är 5 stora rum. Minst till att börja med. Och här står nu ståthållaren och väntar. Och han får vänta en stund till eftersom han vänder sig ut mot folket ytterligare en gång för att vinka.